Näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 251, nyttjande av oseriös transportverksamhet, av Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod, ministern. Tack, fru talman. Thomas Morell har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att säkerställa att statliga bolag upphandlar transporter som följer gällande regelverk samt gentemot Postnords uppenbara brister i uppföljningsarbetet. Nu börjar jag säga att jag utgår naturligtvis ifrån att bolag med statligt ägande följer lagar och regler. Därutöver ska bolag med statligt ägande enligt statens ägarpolicy agera föredömligt inom området hållbart företagande och i övrigt agera på ett sådant sätt att de åtnjuter offentligt förtroende. För staten som ägare är det av särskild vikt att bolag med statligt ägande arbetar bland annat för en sund och säker arbetsmiljö samt goda och anständiga arbetsvillkor. Det är utgångspunkten för regeringens bolagsstyrning. Regeringen har haft en dialog med Postnord om utmaningarna i leverantörskedjan och vikten av att bolaget säkerställer ordning och reda samt schyssta villkor hos alla sina leverantörer. Detta följs upp löpande upp vid kontinuerliga ägarmöten, exempelvis vid den senaste ägardialogen i september 2019. Därtill har regeringen tillsatt utredningen Krav på arbetsrättsliga villkor vid inköp för bolag med statligt ägande, som har föreslagit att bolag med statligt ägande ska säkerställa arbetsrättsliga villkor och krav på sina leverantörer. Regeringen arbetar vidare med det förslaget och avser att återkomma i frågan under våren. Det är viktigt att våra gemensamma bolag medverkar till en schysst konkurrens och att svenska löntagares villkor inte försämras. Tack. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket, statsrådet, för svaret. Jag vill börja precis i slutet på det som statsrådet sa. Och där står det så här: det är viktigt att våra gemensamma bolag medverkar till schysst konkurrens och att svenska löntagare inte får sämre villkor. Det är oerhört viktigt. Och det är än viktigare för ett statligt bolag eller bolag som ägs av staten att man följer de regler som finns ute på arbetsmarknaden. I det här fallet då så var det inte svenska löntagare som satt i fordonen. Och jag vill också bara säga för säkerhets skull då, så det inte blir några missförstånd. De tre tillfällen som det här aktuella åkeriet rapporterades, så var det inte transporter som utfördes åt just Postnord, utan det var andra transportköpare. Men problemet är att Postnord nyttjar det här åkeriet. Vid de här tillfällena då, som två tillfällen, så blir de stoppade av polisen. Och polisen kunde konstatera att det följer inte reglerna om kör och vilotider. Det tredje tillfället, då var det mer självmarkerande, för då hade föraren inte följt vägen i en cirkulationsplats, utan han hade gått upp och så ställt sig mitt i rondellen, där stod han. Och det kan man ju ana vad det berodde på. Och vad som är problemet i just det här fallet nu, som är aktuellt i den här interpellationsdebatten, det var att man körde på flera förarkort. Och det här är ett jättebekymmer inom transportnäringen. Man har sitt ordinarie förarkort som man kör med på dagen när trafikpolisen jobbar. För skulle man bli stoppad så kan man påvisa att man har kört enligt bok. Vad som inte framgår då, det är att man har ett par tre förarkort till som man kör med på nätterna. Och när man tittar i färdskrivaren så finns det andra namn än den som man just vid kontrollen har. Och det var precis det som hände vid de här tillfällena. Och det som stör mig i det här, för jag jobbar ju mycket med de här frågorna som handlar just om schyssta villkor inom transportnäringen, det är att ett statligt bolag nyttjar den här typen av åkerier. Och innan jag kom in i riksdagen så jobbade jag inom åkerinäringen, och jag kan säga att det är mer än en gång som jag tog kontakt med mina gamla kollegor inom polisen. Där gav de tips om att stoppa nu de här transporterna, för de kommer då och då vid de här platserna. Och nästan alla gånger så var det
uppdrag åt Postnord. Så Postnord har varit i tapeten och i sökarljuset ganska lång tid hos polisen. Strax före jul nu så kom ju de här stoppen och då kunde man konstatera just det här. Och jag tycker det är jättebra att vi sätter ljuset på det här. Och jag hoppas innerligt att statsrådet tar det här och verkligen styr nu så att säga bilden mot att det statliga bolaget måste följa regelverket. Man måste upphandla transporter som är schyssta. För annars så kommer vi aldrig att nå den här sista meningen i svaret från statsrådet. Att det är viktigt att våra gemensamma bolag medverkar till schysst konkurrens och att svenska löntagare inte får sämre villkor. Ska vi nå dit så måste man också vidta åtgärder vid sådana här tillfällen. Tack. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Även jag har ett liv innan riksdagen. Och det är arbetslivsmässigt ägnade jag mig åt att arbeta fackligt. För att just säkra, i det fallet då, medlemmarnas löner och villkor på ett schysst sätt. Thomas Morell säger att i det här fallet var det inte svenska löntagare. Nej, det var ju korrekt. Och det är också korrekt att de inte körde då för Postnord. Men det här hänger ihop. Det hänger ihop så tillvida att om vi inte har ordning och reda i detta, och bolag och företag eller för den enskilda näringsidkare eller anställda tillåts dumpa villkor eller agera som i detta fall då bedrägligt. Ja, det är klart att det påverkar då också svenska löntagarens löner och villkor på ett sätt som vi som socialdemokratisk ledning absolut inte kan acceptera. Hela arbetarrörelsens historia har ju utgångspunkten varit rättvisa och schyssta villkor. Både därför att det är schysst för löntagare i allmänhet, men vi tror ju också att det är bäst för vårt samhälle att vi håller ihop det. Så mot den bakgrunden kan jag försäkra både Thomas Morell, fru talman, men också de som tittar nu via tv att det här kommer vi fortsätta att jobba med. Både inte mot den statliga bolagsportföljen, för det är viktigt. Och där är som sagt min ambition att under våren ytterligare förtydliga och skruva upp instruktionerna så att det inte ska råda något som helst tvivel om att det ska vara schyssta villkor när man är ute och upphandlar. Men det räcker ju inte. Vi är ju också del av en omvärld och en union. Vi kommer ju också fortsätta driva på för att också ska få skärpta regler över hela Europeiska unionen. Där pågår ju ett arbete som både regeringen men också naturligtvis en hel del av våra parlamentariker har varit involverade i. Så, fru talman, ja, det är ju tyvärr så att vi har sett ett antal exempel. De är ofta redan olagliga och också av bedräglig karaktär. Och det har vi ju polis och rättsväsendet att hantera. Men när det gäller uppföljning, när det gäller regelverk, där kan jag försäkra både denna riksdag och de som tittar via tv, att där kommer vi fortsätta att arbeta därför att en av de finaste sakerna med detta land, det är just att man som löntagare ska känna att ja, jag har ett arbete att göra men jag ska också kunna bli behandlad på ett schysst och rättvist sätt. Och det arbetet, det kommer aldrig någonsin bli klart. Det är därför den här regeringen, både tidigare och kommer att fortsätta sätta just ljuset på där det inte fungerar. För även om man då som i det här fallet påpekar att det inte är svenska medborgare eller svenska löntagare, så hänger det ju ihop. Accepterar vi detta för utländska löntagare, ja, då kommer det naturligtvis också att få smittoeffekter på den svenska arbetsmarknaden. Och det kommer inte denna regering att acceptera. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack för svaret, statsrådet. Jag vill hänga kvar vid den här sista meningen här i svaret, för den är liksom central i hela resonemanget. Just det här att våra gemensamma bolag har medverkat till schysst konkurrens. Det är jätteviktigt för staten att man föregår med gott exempel. Jag har varit uppe i åtskilliga debatter här i kammaren just om den osunda konkurrensen och hur man utnyttjar människor på ett skamlöst sätt, för det är det vi pratar om också. Det är ren människohandel. Man köper bokstavligt talat människor. Och det här är ett gissel för den seriösa åkerinäringen.
Och den seriösa åkerinäringen är inte bara svenska åkerier, utan det är även utländska åkerier som är på marknaden. Men den seriösa verksamheten klarar ju inte konkurrensen för de här som rundar lagstiftningen. Och bara för att belysa exemplet då, i de här fallen, och jag håller mig till de här tidningsartiklarna som berör det här och som satte ljuset på just det här åkeriet. En av förarna hade en sammanlagd körtid på 49 timmar och 18 minuter utan godkänd bil. 49 timmar och 18 minuter utan godkänd bil. Och vid ett tillfälle så hade han en körperiod av 19 timmar och 54 minuter. Och en annan hade då kört i 25 timmar och 39 minuter. Det är 122,1 mil. Och man hittade en godkänd vila på 3 timmar och 23 minuter. Det är ju synnerligen allvarliga överträdelser. Det är inte bara det att det sätter konkurrensen ur spel, utan det är också så att det utsätter ju alla andra trafikanter för en uppenbar livsfara när man har människor som sitter bakom ratten som har kört i 24 timmar eller 29 timmar eller haft en vila på 3 timmar. Och det stör mig oerhört mycket att ett statligt bolag köper tjänster ifrån sånt här företag. För jag har kämpat under många år att vi ska få en sund åkerinäring och att det sunda företagandet ska ha en rimlig chans att verka på marknaden och att de som är anställda i de här företagen har en trygg anställning. Och så går utvecklingen i precis rakt motsatt riktning när man rundar hela lagstiftningen på det här viset. Och det är jätteenkelt. Och jag brukar säga det att det har aldrig varit så enkelt att fuska som det är nu. Jag lämnade trafikpolisen 2007 och då hade den digitala affärsgrenen varit i drift i ett år. Och då innan så hade man analoga diagramblad. Och jag vill nog hävda att även om den tekniken var gammal och så vidare, så var det enklare för oss ute på vägen att kunna slå hål på fusket. Idag så sätter man det i system med flera förarkort eller magneter, så slår man undan färdskrivaren. Och då får man de här effekterna. Och det går ju ganska enkelt om man följer upp sin verksamhet och ser, jaha, bilen startar där och han var på plats här. Och sträckan är så här lång, då borde rimligen körtiden vara så här lång. Så man kan med ganska enkla medel följa upp och se, har min transport som jag har beställt följt regelverket? Eller finns det någonting som signalerar att det förekommer fusk i verksamheten? Och då ska man ju som beställare vidta åtgärder, för det finns ett straffansvar på detta också. Tack så mycket. Tack så mycket. Näringsminister Ibrahim Baylan, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, vi är ju helt överens om att vi både behöver tydliga regler. För här har det också varit öppet, ska vi i ärlighetens namn säga. Så jag tror aldrig jag har gjort så mycket som just den här nuvarande regeringens tid när det gäller att skärpa upp regler. Se till att både driva på europeisk nivå, för många av de här transporterna går ju över landsgränser. Men också se till att vi både har tydliga regler och att polisen får rimliga möjligheter och verktyg att också kunna stoppa de som ägnar sig åt detta. Av flera skäl. Både av konkurrensskäl, att man inte driver på, försämra villkoren. Säkerhetsaspekten är inte minst lika viktig i trafiken. Men också naturligtvis att det blir väldigt tydligt att det får konsekvenser när du agerar bedrägligt. Därutöver är det precis som jag sa, att vi har väldigt tydliga krav på de statliga bolagen att agera ett föredöme. Och för att det överhuvudtaget inte ska finnas något tvivel om att vi också ska ställa krav när man upphandlar på arbetsrättsliga villkor, att det ska vara schyssta villkor, så kommer vi göra ytterligare förtydliganden i instruktionen. Tycker jag är viktigt. Det är ju, och om detta råder inget som helst tvivel inom den här regeringen. Men det som jag ändå måste få ställa en fråga till Thomas Morell. Lyssna på Thomas Morell och det verkar som att han är väldigt engagerad och kunnig på det här området. Så jag betvivlar inte hans engagemang. Men det är också vida känt att Sverigedemokraterna, uttryckt via Jimmy Åkesson flera gånger, har uttryckt sin önskan och sin dröm om att få bilda ett konservativt block tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna. Och vi vet ju allihopa att både moderater och kristdemokrater är ofta tveksamma till att ställa den här typen av krav.
Inte minst nu det arbete som pågår i Europeiska unionen och i parlamentet har man uttryckt tvivel till exempel på att ställa sig bakom de skärpta kraven just som ska hjälpa till genom åkerinäringen. Så då undrar man ju naturligtvis, hur har Thomas Morell tänkt sig om man nu skulle lämna den här drömmen om ett konservativt block skulle besannas om man får majoritet i denna riksdag, då är ju ganska stor risk att regelverket försämras ju för åkarna. Hur har man tänkt där någonstans, Thomas Morell? Är det inte så att det du säger, och tycker jag låter bra, är nästan till omöjligt att genomföra med, tillsammans med moderater och kristdemokrater som inte alls håller med i det här fallet? Och att de som lyssnar nu på Sverigedemokraterna riskerar att bli ganska besvikna därför att man ju planerar för ett samarbete med partier som har helt annan uppfattning. Tack. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Slutreplik. Tack så mycket, fru talman. Jag ska försöka att lugna statsrådet lite grann och svara på frågan jag fick. Vi hade en debatt här i kammaren igår just om trafikutskottets betänkande. Och där var den här frågan uppe. Nu kan inte jag svara för Moderaterna, men jag kan i alla fall återspegla debatten lite grann. Och där kommer Moderaterna, om vi pratar om omröstningen nere i EU, att rösta grönt för det förslaget som är. Vilket då betyder att då kommer den svenska representationen där nere och ställa sig bakom en lagskärpning. Och om man läser också motionerna som har kommit in under allmänna motionstiden så kan man notera att allt fler av riksdagens partier går på den linje som jag själv förespråkar. Vi måste ha ordning och reda på våra vägar. Vi måste skydda det seriösa företagandet. Och de som arbetar och har sin försörjning inom transportnäringen måste kunna leva under schyssta villkor. Vi kan inte ha en ordning där vi pratar om människohandel och direkt slavarbete på våra vägar. Utan det måste vara schyssta villkor och det ska också få konsekvenser om man gör fel. Och jag noterar också i det som har varit nu kring den här affären med det här åkeriet. Det har andra stora transportköpare avbrutit samarbetet. Men PostNord har valt att inte göra det. Och det tycker jag är mycket anmärkningsvärt. Och jag tycker, och det är en hälsning jag vill skicka med statsrådet. Det måste vara tydligt från staten, alltså ägaren till bolaget, att det går inte att acceptera det här förhållandet på något sätt. Utan man måste hålla rent ifrån den här typen av verksamhet. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det råder ingen som helst tvivel på vad det är för krav som ska ställas. Schyssta villkor för löntagarna. Schysst konkurrens. Är det så att du vinner affärer så ska det vara därför att du är duktigare, mer produktiv. Inte därför att du ägnar åt bedrägligt förfarande eller på annat sätt fuskar. Detta ska inte bara gälla inom landets gränser. För det här är ju branscher som naturligtvis är höjt i sakens natur och åker också över landsgränser. Det är därför vi driver också hårt på tydlig EU-reglering. Och ja, där har det funnits tvivelsmål om var till exempel en del av högerpartierna står. Det tvivlet finns inte hos den nuvarande regeringen. Vi har gjort mer än vad någon regering någonsin gjort under de här senaste 5 åren för att se till att både ha tydliga regler men också följa upp dem. För det räcker ju inte med tydliga regler. Att till exempel när man kommer på någon som bryter mot reglerna att det blir mycket lättare till exempel klampa, så kallat klampa lastbilen så att man inte bara kan röra sig vidare som inget har hänt. Vi kommer också naturligtvis fortsatt föra en tydlig dialog med de statliga bolagen så att man inte, och det säger sig självt att det är självklart, ska följa lagar och förordningar utan också är ett föredöme när det gäller att upphandla så att vi kan garantera såväl schysst konkurrens men framförallt schyssta villkor för svenska löntagare. Tack. Tack så mycket. Debatten med anledningen av interpellation 251, nyttjande av oseriös transportverksamhet av Thomas Morell, Sverigedemokraterna.